Hej Sverige! Välkommen till Diving 2000. Här står jag med Sundos nya dykdator Eon Core som jag tänkte berätta lite om. Eon Core är den senaste versionen och den uppdaterade versionen från Sundos Eon Steel. Det här är som Sundos andra dykdatorer en väldigt enkel dator att navigera med och läsa. Det är även en enkel dykdator om du är nybörjare. Den har en färgdisplay som gör att den är väldigt enkel att läsa även om du är på djupt vatten där det inte finns så mycket ljus. Färgdisplayen har en grön och blå text normalt sett. Skulle någonting ske negativt så ändras det här till rött så att du vet att du ska pay attention till någonting som inte står rätt till. Batteriet är ett uppladdningsbart sådant och den uppladdas väldigt enkelt med en medföljande USB-kabel som har en magnetisk attachment som du fäster och tar loss så här. Dessutom så har Sundos Eon Core många häftiga features, till exempel att den har en inbyggd Bluetooth som gör att du kan ladda ner din dykinformation direkt efter ditt dyk till din mobil eller läsplatta. Den har även den är kompatibel med en transmitter som du fäster på ditt första steg, vilket innebär att du kan få information om din luft direkt till din dykdator när du dyker. Den har även en inbyggd 3D-kompass, vilket gör att du inte behöver ha den här plant när du dyker. Du kan utläsa kompassen genom att ha armen precis som du vill när du dyker. Du kan ha displayen väldigt personaliserad så du kan välja vad du vill se när du dyker. Du kan även välja om du vill ha displayen på ena hållet eller på andra hållet. Så du kan ändra den i 180 graders vinkel och välja om du vill ha knapparna på vänster eller höger sida. Vilket också innebär att du kan välja två dykdatorer och ha displayen på samma sätt så att säga. Så det var det om Eon Core. Det sista jag ska säga är att den kommer i tre olika färger. Vit, limegrön och svart. Så gå in på vår hemsida www.diving2000.se och läs mer om den här dykdatan och många andra av våra häftiga produkter. Ha det bra, dyk safe och vi ses här snart igen. Ciao!